Och här har vi då Eva Kolmodin Weimar. Jag hinner inte, nu måste jag kolla i veckan på kommer. Alltså det är jättekul. Ja, men det borde jag väl sköta att göra. Ja, alltså jag ser hur jag gjort av min orsak. Ja, det var därför jag tänkte på dig. Jag har alltså haft henne i två år. Alltså sen så har jag haft en jättekallt år. Och det är den tiden då tappat mig. Och så tackar vi Eva för det.